utmärkelsen som årets centerkvinna. Och när vi ändå är inne och diskuterar det här med genuspolitik så har ju Linda Snecker genomfört ett experiment. Åh, vad kul! Hon är bra. Jag gillar henne. Hon är intelligent. Hon behärskar Twitter. Hon vet hur man skruvar upp folk på Twitter. Mm. Hennes experiment har varit att inte bekräfta män. Hon har då noterat att män ofta söker bekräftelse av kvinnor. Mm. Och då hade hon suttit på ett tåg där det var en man som tappade sitt kaffe på tåggolvet. Och då tittade han på Linda Snecker och ville ha en blick av medledande. Jag vet inte hur hon vet det här. Hon kanske är synsk eller någonting. Men hon gav honom inte en sån blick. Och det tyckte hon att var oerhört skönt. För en bättre värld. Man ska inte vara vänlig mot sina mottrafikanter. Alltså, bra Linda Snecker. Vet du vad hon skulle ha gjort för att göra situationen ännu bättre? Skulle lappa till honom också. Nu har du spilt ut ditt kaffe och nu får du smäll. Då hade hon ju verkligen bidragit till en bättre värld. Go Linda! Mm. Ja, så nu har hon gjort världen lite bättre genom att inte bekräfta en man i sin omgivning. Och nu vill hon att andra ska göra det, inte bekräfta män. Mm. Jag så att... känner mig lite omodern. För folk söker ju bekräftelse, alltifrån en artig nicken och sånt där. Därför att leva i ett samhälle betyder ju att man måste interagera med andra människor. Och om man ändå måste göra det så kan man lika gärna göra det på ett vänligt sätt. Och jag, min idiot, har ju inte brytt mig om det är män eller kvinnor. Jag har ju bara jamsat med och varit artig mot folk helt jäkla utan filter. Mm. Ja, och nu när vi...